Howard, vår populära Howard-serie. Vi försöker hålla de attribut som man kan förvänta sig av en Howard-soffa. Vi har fjäder i primorna, både i sitsen och i ryggen med fjäder. Vi har den här bananformen på två stycken soffor. Och det finns tre stycken soffor som är raka. Vi har en fåtölj naturligtvis med pall. Och så har vi faktiskt en schäslongfåtölj som vi ser i. Man kan sitta och läsa min favoritbok. Vad är Howard? Howard är ett begrepp. Jag vågar påstå att det finns inget original. Denna softtypen har producerats i säkerligen 100 år. På alla möjliga sätt och storlekar och varianter. Genomgående, åtminstone från start, var att det var en låg, djup soffa med fluffiga plymor. Vi har anpassat vår Howard-modell till modernt tänk. Den är inte riktigt så djup som kanske det var från allra första början. Man sitter lite mer upprätt i denna soffa. Plymorna i våra Howard-soffor är fyllda med fjäder och polyeter och fiber i ryggen. Vi har naturligtvis duncambric, som det måste vara, så att pennorna från fjädrarna inte kan glida ut ur tyget. Viktig detalj. Vi har tre kammare, en, två, tre, som då håller materialet på plats. För dig som kund är det viktigt kanske att puffa till de här dynorna med jämna mellanrum, vända på dem från höger till vänster, så att det sliter dem från bägge håll. Sitsarna i våra Howard-soffor har också en topp som är fylld med fjäder. Även naturligtvis här så går våra dragkedjor runt hörnet. Här är det viktigt för dig som kund också med jämna mellanrum att ta av tyget och puffa till även denna. Materialet har en tendens att glida åt sidan beroende på hur man sitter och när man använder soffan. Det är helt normalt. Och då får man puffa till igen så att materialet kommer på plats. Kärnan består av 35 kilos kallskruv som i alla andra soffor. I våran Howard använder vi fjäder. Inte du. Dun använder man i dunjackor och duntäcken. I stoppmöbler använder man fjäder vad det gäller lösfyllt material. Dun har ingen bra bärighet, men det har däremot fjäder. Fjädern har sin penna. Kom, ska jag visa. Fjäder är det bästa fyllningsmaterialet som finns. Det har bärighet och det fjädrar tillbaka. Det innebär att man kan använda det länge. Man kan puffa upp detta om och om igen. Våran Howard har de här attributen som man faktiskt kan förvänta sig av en riktig Howard-soffa. Det finns ett armskyddsskydd att köpa till som man kan tvätta eller byta ut. Vi har den klassiska midjan som ska finnas på det här armskyddet. Vi har den så kallade ankstjärten nere vid golvet. Vi har de lagda bäcken som är lagda för hand. Vi klär detta en gång först och sen spikar man på kedjan efteråt. Det är inte en påse som träs över om man har synliga kläder. Det vill vi inte ha på våra.